En månad efter att Gabriella Eser fyllt 4 år så drabbades hon av en livshotande sepsis, en blodförgiftning. Och efter att ha svävat mellan liv och död i flera dagar så togs beslutet att man behövde amputera båda hennes underben. Bakterien som orsakat blodförgiftningen heter meningokocker. Om det ska det handla om nu. Hej Gabriella, varmt välkommen! Tack! Vad fint att ha dig här, och Gabriellas mamma också. Hej. Jenny. Och vi har också med oss dig, Olof, som är läkare och kan väldigt mycket om det här. Och jag tänkte att vi ska börja med dig, Olof. Om du bara förklarar, vad är meningokocker? Vad var det som Gabriella drabbades av? Ja, meningokocker är en bakterie som bärs av en stor del av befolkningen i näsa och svalg. Där gör den ingen skada, men i sällsynta fall så tar den sig från sin plats där ut i blodet, och då är det ett ofta mycket dramatiskt förlopp, snabbt förlopp. Och man kan drabbas egentligen av 2 saker. Det ena är sepsis och det andra är hjärnhinneinflammation. Båda mycket allvarliga tillstånd. Mm, och båda lika farliga där, eller? Det finns skillnader. Båda är mycket allvarliga i alla fall. Så bakterien är ganska vanlig. Många bär på den latent. Men det är ovanligt alltså att den här sjukdomen bryter ut. Det är många barn och unga som drabbas. Varför är det så? Ja, den exakta mekanismen vet vi inte, varför åldersfördelningen är som den är. Det är alltså de riktigt små barnen, spädbarn och upp till några år gamla som drabbas. Och det är ungdomar och unga vuxna som drabbas. Och så åldringar. Så att det är vissa delar av livet där vi vet att det finns en ökad känslighet. Och det här sjukdomsförloppet kan ju gå väldigt, väldigt snabbt, Jenny. Mm. Vad var det som hände när Gabriella blev sjuk? Gabriella fick ju som små petecker. Hon fick feber. Och sen så... Ja, fick hon nackstelhet, ljudkänslighet, nackstelhet, och så spydde hon 2 gånger. Och så hade hon hög feber. Ja. Och vad tänkte du när du fick reda på hur allvarligt det låg till? För det fick ni efter ganska Det fick, nej, vi fick inte, för att hon var så dålig att de fokuserade på att rädda Gabriella. Mm. Men vi fick reda på att hon var jätteallvarlig sjuk och svävade mellan liv och död kanske efter 2 dagar. Mm. När hon låg på ECMO-maskinen. Och då sa de till oss att när hon låg på den här ECMO-maskinen att hon kanske inte kommer kunna klara sig. Och då skulle de kanske stänga av maskinen. Så att det var då vi visste att det var jätteallvarligt för henne. Ja. Gabriella, kommer du ihåg när du blev sjuk? Kommer du ihåg hur det kändes? Ja. Hur kändes det då? Bra. Bra från början. Och sen blev det sämre, eller? Kommer du ihåg vad du tänkte då? Nej. Inte? Var du rädd? Lite. Vad sa du? Mm. De tog bort mina fötter när jag fått proteser. Ja, du har jättefina fötter och ben. Mm. Glittriga är de också. Mm. Vad tänker du om det då? Mm. Bra. Jättefina. Jenny, hur var det att få det beskedet? Ja, det var... Allt gick ju ut på att rädda Gabriellas liv, ja, förstås. Exakt, det var rena mardrömmen. Chock, betvivlan, förkrossad, maktlöshet. Ja, men sen så tänker man att de ska rädda Gabriella. Då tänker man inte så mycket på fötter. Då är det liv. Vi ville ha tillbaka vår fina dotter. Mm. Då tänker vi inte på att fötter. Men ja... Det gick inte att ta in det helt enkelt, så att det var en jättejobbig situation, och man kan inte acceptera det.
Nej, det går inte. Och när det går så fort också? Det går, du hinner inte tänka till. Det går ju inte på grund av att förloppet går ju så snabbt. Bara på några dagar? Eller? Nej, alltså, för Gabriella tog det bara några timmar. Oj. Och vi visste ju att hon var sjuk, men jag visste inte att hon var så pass allvarlig att hon svävade mellan liv och död bara på så kort tid. Mm. För att vi åkte in med henne och då sa de ju att det var en vanlig virus. Sen efter 2 timmar så var hon ju riktigt dålig. Mm. Så att det är ju, jag är ganska tacksam att de har räddat Gabriella och att ja, de har gjort all i sin makt för att rädda Gabriella. För det är många som dör i den här sjukdomen. Och Olof, jag tänker att det som Jenny beskriver här, det är ju vanliga influensasymptom egentligen. Mm. Hur ska man veta när det är allvar? Ja, det här är den stora utmaningen. De tidiga symptomen som liknar influensasymptom väldigt mycket. Och det hör vi väldigt tydligt här när vi får det här fallet berättat för oss. Att det är hög feber, en sjukdomskänsla i kroppen, kanske ont i huvudet, men som liknar vanliga influensasymptom mycket. Det här är en utmaning för oss inom sjukvården, men också förstås för föräldrar att veta när man ska söka. Och vad är ditt råd där då? För det är ju jätteförståeligt att man sitter och lyssnar nu och tänker, jösses vad läskigt, och så kommer man ihåg det nästa gång ett barn börjar uppvisa symptom. Finns det någonting specifikt där som du tycker att man ska hålla extra utkik efter? Jag tycker att steget efter de här väldigt, väldigt allmänna initiala symptomen, det är viktigt. Det här med kräkningar och hög feber till exempel, utan att man har en magsjukeliknande bild. Det är ett allvarligt tecken. Vi hörde något som kallas för petekier. Det är små hudblödningar. Det är ett tecken som man måste vara mycket observant på. Det är små röda prickar som med tiden blir mörkare, blå och till slut svarta. Men när du säger med tiden, Olof, det går ju väldigt fort. Känner du igen det här, Gabriella? Ja, för Gabriella tog dig... Alltså för Gabriella tog det bara några timmar, inte ens 24 timmar. Mm. Det tog... Vi åkte in med henne första gången, då var det 10 på kvällen. Då var de hemskickade 3:30. Sen så åkte vi in tillbaka 7 och då var hon jättedålig. Men då såg jag de här röda petekerna på rumpan på henne när vi åkte tillbaka. Och då... Ja, då gick det jättesnabbt. Alltså, jag pratar om minuter och hon vart bara värre och värre, Gabriella. Mm. Och då har det gått ganska långt när de här utslagen kommer. Nej, för Gabriella tog det inte så lång tid. Nej. Det är lite olika från fall till fall i när de här prickarna kommer. Men man kan säga att i det här fallet vi har talat om nu så går det väldigt, väldigt snabbt, alltså på timmar. Mm. Så att då är alla symptom är så att säga att är man för sent ute för att kunna göra det vi hade önskat, kunna sätta in behandling tidigare. Men hur smittas man? Vad är det som utlöser sjukdomen? Ja, det är en droppsmitta, men den är inte särskilt smittsam. Det krävs nära och långvarig kontakt, det vill säga det är mest hushållssmitta, alltså inom familj eller närmaste vänner. Det där tror vi också spelar en roll i vilka det är som drabbas, att ungdomar som har en social umgängeskrets som dels är stor, dels lever ofta tätt ihop, man delar saliv i form av kyssar och det är kanske ett skäl till varför tonåringar och unga vuxna drabbas mer. Gabriella, hur mår du idag? Bra. Är du det? Jag vet att du tycker om att dansa till exempel. Vad är det för dans du tycker om mest? Att göra TikTok. Är det roligt? Ja. Och ballett. Och ballett också. Titta, där är du som dansar. Titta. Ja. Det går ju jättebra. Kul.
Det där är ballett. Det där är ballett, ja, jag ser det. Och min kompis hade också en sån där direkt, så hon dog. Åh, gjorde hon? Ja, det var ju väldigt sorgligt. Hon var 5 år. Var hon det? Precis ja. Som du? Ja. Mm. Jag kommer bli 6. Ja, det kommer du. Precis. Och ännu äldre. Var är mikrofonen? Ja, men det vet. Om vi kanske inte ska pilla på den nu. Vi låter den vara lite. Mm. Men Jenny, hur är livet idag? Livet idag är ganska tufft. Mycket omständighet. Livet har ju vänt upp och ner för oss. Och ja, det är som det är. Mm. Och givetvis är det viktigt med information. Absolut, men ja, jag tycker att man ska reagera ganska fort. Precis. Att man ska åka in med sitt barn och att vården ska också ta människor på allvar. Inte att man ska åka en andra gång för att kunna rädda sitt eget barn. Ja. Ja, det är ju svårt att hitta de här patienterna. Mm. Därför är det bra med medvetenhet. Vi har med oss Kristin Benborn nu på länk som har startat stiftelsen som jobbar för att sprida information om den här sjukdomen. God morgon Kristin. Berätta, hur jobbar stiftelsen? God morgon. Men vi jobbar ju med de sakerna som både Jenny och Olof har pratat om här och sprider information om symptomen, inte minst, men också sprider information om att det finns vaccin mot meningokocker. Så att det går att göra någonting åt det om man önskar. Men information är ju absolut viktig. Så vi gör det via vår webbsida, vi gör det via vår Facebook-sida och via vårt Instagram-konto också. Så vi försöker att sprida ut så mycket som möjligt till allmänheten i Sverige, för vi tycker att det är bristfällig eller för lite information om det i Sverige. Kristin, ni har också drabbats hårt av den här sjukdomen. Ni har förlorat er son. Har ni märkt någon skillnad i medvetenhet sen stiftelsen startade sitt arbete? Ja, så vi har ju märkt det först och främst i kanske de närområdena som både Jenny och jag bor i där, för vi har ju varit ganska aktiva på sociala medier båda två med att sprida information. Men vi har också fått besked om att vaccincentralerna har haft stor pågång av vaccination och frågan efter vaccination av meningokocker. Så att det verkar som att någon effekt har det fått. Och så har vi också blivit kontaktad av folk över hela Sverige som har enten gått igenom det här själva, haft familjemedlemmar som har gått igenom det med olika utfall, enten att de har överlevt eller inte. Så ja, någon spridning har det fått i alla fall. Om man har erfarenhet av den här sjukdomen, kan man höra av sig till er då i stiftelsen? Absolut, det kan vi. Så vi kan vi försöka hjälpa till med det vi kan. Och, men vi har ju kontakt med Olof bland annat. Och ja, vi vill ju gärna fortsätta och kunna sprida information om det här. Och så småningom ge pengar till forskning när vi får in pengar nog till stiftelsen. Mm. Tusen tack Kristin för att du var med oss. Jag vet att du också har kontakt med både Jenny och Gabriella. Tack snälla Olof. Sista ordet bara. Är det någonting jätteviktigt du vill skicka med till svenska folket? Nej, men det är det här vi har pratat om, att ta de här symptomen på allvar. Hög feber kopplat till kräkningar, prickar som du inte har sett tidigare. Då söker man sjukvård. Ta det på allvar. Tusen tack, Olof. Tack snälla Gabriella också. Tack. Och tack Jenny.